pickar upp på torsdags eftermiddagen. Mm, och i väntan på inflationsutfallet om en halvtimme ser terminerna för Wall Street ut att starta på grönt. Det här är Börskoll torsdag den 11 januari. Experterna väntar sig ett bakslag i amerikanska inflationsrysaren. Handelsbankens Jan Löf analyserar utfallet. Och så har det utsetts en ny vd i Atlas Copco. Vi pratar med analytiker Anders Roslund om beskedet. Dessutom öppnar Stefan Ingves upp i en av de första längre intervjuerna sedan han avgick som riksbankschef för ett år sedan. Ja, det är ett digert program idag, men vi börjar med nyheter. Stockholmsbörsen är upp 0,5% denna torsdags eftermiddag. Kinnevik är börstoppen efter att ordförande James Anderson sagt att det vore logiskt att se över bolagets innehav i teleoperatören Tele2. Tele2 faller istället mest på storbolagslistan. Även Nordea finns bland förlorarna efter att JP Morgan sänkt sin rekommendation för aktien till undervikt från tidigare neutral. Bättre går det för Ericsson som istället lyfter efter en höjd rekommendation från Nordea till köp från behåll. Och så ser vi industrijätten Atlas Copco som är upp 0,5%. Mats Ramströms efterträdare är nu utsedd, mer om det strax. Aktien får däremot troligtvis stöd av orderkrossen som konkurrenten Watt Group meddelat. BioArctic tappar 6%. Bolagets partner Eisai har meddelat att EU-kommissionens beslut om marknadsgodkännande av Alzheimers läkemedlet lecanemab kommer under andra kvartalet i år. Tidigare så har ju BioArctic meddelat att ett beslut väntades under första kvartalet. First North listade affärssystembolaget Pagero rusar 17% efter att mediekonglomeratet Thomson Reuters gett sig in i en budstrid om bolaget och lagt ett kontantbud om 40 kronor per aktie på Pagero. Budet kommer knappt en månad efter Vertex bud på 36 kronor per aktie. Just nu kostar aktierna knappt 42 kronor styck. Han tittar också på oljepriset som stiger till $78 för ett fat Brent på förnyad oro i Mellanöstern. Enligt brittiska flottan så ska ett fartyg ha blivit bordat av flera beväpnade individer ungefär 50 distansminuter öster om Oman. Ja, i morse kom alltså beskedet att Atlas Copco har utnämnt Wagner Rego till en ny vd med start 1 maj 2024. Rego har arbetat i företaget sedan 2006 och varit chef för affärsområdet kompressorteknik sedan 2017. Anders Roslund som analytiker på Pareto tycker att det var ett väntat beslut. Det är definitivt ett av de väntade namnen. Han har en lång historik i Atlas. Han har lett ett av de mest framgångsrika affärsområdena. Och kompressorteknik har väl varit det som har stuckit ut de sista åren som särskilt framgångsrikt. Så att det känns som en väldigt typisk tillsättning av en Atlas vd, att man tar någon som har gjort ett bra jobb under många år. Det kommer kännas väldigt tryggt framöver. Tror du att det blir liksom more of the same då och inte några stora förändringar, eller vad kan vi vänta oss för det nya året? Det är ju more of the same. Jag menar, Atlas är väldigt framgångsrikt i sin affärsmodell, så det finns inget skäl att radikalt ändra den strategin. Ja, jag tänkte att vi skulle prata lite. Det är ju ett nytt år och i morse fick vi ju faktiskt också siffror från Atlas konkurrent VAT där orderingången ökar med hela 44% jämfört med föregående kvartal. Är det här bolagsspecifikt eller är det ett efterfrågetryck för hela sektorn? Ja, man får vara lite försiktig när man tolkar de här enstaka orderingångssiffrorna, för att det har ju varit väldigt pressat i som underleverantör till halvledarsektorn i 1,5 år. Så att det är klart att någon gång så kommer det en uppgång, och det skulle kunna vara det första tecknet faktiskt på att det ser lite bättre ut nu sekventiellt, alltså jämfört med föregående kvartal, medan det fortfarande är ner år över år med 5%. Men det är klart att det är ett första tecken, och det tycker jag är positivt. Kan vi få se liknande orderingångsförändringar i Atlas också då, tänker du, eller? Skulle kunna vara så faktiskt att det har bottnat ur i det här fjärde kvartalet och till och med kanske då blir lite bättre än tredje. Och det kanske inte är fullt diskonterat. Generellt då, hur ser du på Atlas här idag? Är det en hög värdering brukar man ju prata om?
Ja, Atlas är alltid högt värderat och då kan man ju titta på förväntade prognoser på nästa, eller i år rättare sagt 2024, och då ligger de på någonstans EV/EBIT 21. Så att det är ju en hög värdering och där har de kunnat ligga tidigare också. Men det är svårt att se att den ska kunna bli ännu högre med mindre än att vi ligger för lågt i våra prognoser, analytikerna. Men ja, så jag är väl lite mer neutral till nuvarande värdering. Ja, kryptobolaget Coinshares lyfter på börsen efter att den amerikanska finansinspektionen SEC gett grönt ljus till börshandlade fonder med kryptovalutan Bitcoin. Bitcoin handlas nu kring nivåer nära 47 000 dollar och Coinshares aktie är upp över 5%. Strömningsbolaget Viaplay faller tvåsiffrigt idag. Aktien fick ju initialt stöd igår efter att bolaget klubbat igenom sin räddningsplan, men stängde till slut marginellt upp. Och på ett år är aktien nu ner 98%. Ja, och vi räknar ner mot det amerikanska inflationsbeskedet klockan 14:30 här idag. Och vi ska titta närmare på den amerikanska ekonomin. För att Gabriel Mellqvist har intervjuat Valentin Arnoux, chefsstrateg inom räntor på Amundi. Och hon menar att USA kan trots allt kommer att hamna i en recession. Because if we are looking at real interest rates, they remain quite high versus the past decade. And we expect at some point higher real rates to impact the corporate sector, the labor market and consumptions. It came later than we thought, but it will come, the effect of higher rates essentially. Exactly. The lag with which monetary policy affects economic activity is much longer than initially expected. But we have to keep in mind that during the COVID period, the activity on the primary market was very, very intense. And a lot of companies have refinanced a large part of their debt, and they have declined the average cost of their debt, and they have increased their cash position. But now, if we are looking at the cash position, it is now back to pre-COVID levels. So in 2024, companies will not be able to use the cash accumulated during the COVID as they did in 2023. And refinancing needs are increasing. No maturity wall like in 2008, but there is definitely more refinancing needs to in 2024 and 2025. So the impact of higher rates on the corporate sector was not a story of 2024, but is definitely a story of 2023, but is definitely a story for 2024. Det har gått ett år sedan Stefan Ingves lämnade uppdraget som riksbankschef, en post han satt på i hela 17 år. Under åren på Brunkebergstorg hanterade han följdverkningarna av finanskrisen, skuldkrisen i euroområdet, pandemin, kriget i Ukraina, minusränta och en svag krona. När han lämnade posten hade inflationen precis nått den högsta nivån på 30 år, något jag började med att fråga hur han upplevde. Ja, det är naturligtvis en stor överraskning, men då ska man komma ihåg att det här inträffar när vi är på väg ut ur pandemin. Och pandemin är ju en händelse som inte fanns på kartan när det gäller, vad ska vi kalla det, traditionell konjunkturbedömning, inflationsprognoser och sådant. Så att i en viss mening så är det naturligtvis dåligt att inflationen blev vad den blev. Men å andra sidan så har jag ju svårt att se hur man skulle på något sätt mitt under pandemin ha kunnat undvika det som sen skedde. Det vi klarar av under pandemin, och det är viktigt och det tenderar man att glömma bort, det är att det var viktigt då att se till så att det som skedde under pandemin inte också ledde till massa bekymmer i finanssektorn. Och så var det ju. Och sen så får då vi liksom alla leva med att det blev som det blev när det gäller inte minst utbudssidan i ekonomin. Och om du begränsar utbudet, vilket skedde då, för frakterna blev problem med mera. Och samtidigt ökar på efterfrågan för att hålla igång ekonomin. Ja, då stiger priserna och sen så tar det ett tag innan man arbetar sig ur det. Men det är vi ju på väg att göra.
Ja, men hur ser du då på de problem som har uppkommit i finanssektorn efter den höga inflationen i och med att man har behövt höja räntan så pass snabbt? Ja, men vi har ju alltid sagt ifrån centralbankernas sida att den här perioden när räntorna är väldigt låga, det kan man inte räkna med att vara hur länge som helst. Så att budskapet har ju alltid varit i och för sig då dubbelt på så sätt att å ena sidan så behöver räntan vara låg och å andra sidan så kommer det inte att vara hur länge som helst. Och, ja, sen tog det då slut på ett helt annat sätt än vad kanske många förväntar sig och då får man acceptera det och leva med det. Mm. Vi ska prata mer om räntor alldeles strax, men om vi bara håller oss kvar lite vid inflationen. Vad ser du som orsaken att inflationen blev så hög? Hade man kunnat göra på något annat sätt för att undvika det? Jag tror att det hade varit väldigt svårt, för att det var ju också så att ingen visste egentligen vad som skulle ske när det gäller pandemin. Och det är bara med facit i hand som vi vet när pandemin tog slut. Men det gick ju inte att veta då när besluten fattades, så det var inte uppenbart heller hur hela det här liksom förloppet skulle komma att bli. Så det får man nog liksom tugga i sig, eller hur jag ska säga. Men ser du att coronastödet, att det var värt det? Ja, på så sätt att när vi går in i pandemin så stängs hela världsekonomin ner. Det är en händelse som alla nu levande aldrig har varit med om tidigare. Och då ter det sig ganska naturligt att både penningpolitiken och finanspolitiken gör vad den kan för att hålla igång ekonomin så gott det nu går. Alternativet både när det gäller finanspolitik och penningpolitik hade ju varit att sitta med armarna i kors. Och då hade vi förmodligen fått en mycket kraftigare lågkonjunktur än vad vi fick. Och det hade nog varit till negativt för de allra flesta människor. Så att man ska skilja mellan vad som gjordes då, vad vi visste då och sen den här diskussionen med facit i hand. Fanns det inte någon gratis lösning där liksom alla var glada och lyckliga? Det hade gått att göra detta genom att bara prata så att säga, och det, så fungerar inte riktig ekonomisk politik. Men den konjunkturnedgång som vi nu har, ser du att den inte blir djupare än så här? Det är svårt att veta naturligtvis. Och, men med din erfarenhet? En sak som man ser ibland när man tittar på små öppna ekonomier, det är att i en liten öppen ekonomi så är man ju mycket, mycket beroende av vad som sker i omvärlden. Det är det ena. Det andra är att i en liten öppen ekonomi så tenderar det att svänga mer än i en stor ekonomi. Och Sverige är en liten öppen ekonomi och då får man liksom leva med det här som kommer så att säga farande utifrån. Så det är en aspekt på det hela. Den andra aspekten är att det här är då första gången någonsin i varje fall i mannaminne där då Sverige går in i en period där det är nödvändigt att höja räntan till följd av den inflation som vi ser i omvärlden och i Sverige. Men när statsskulden är väldigt låg, men samtidigt så har företagssektorn och hushållssektorn väldigt höga skulder i ett historiskt perspektiv. Och huvuddelen av de skulderna är också till rörlig ränta. Och det är klart att då ska vi igenom en period där penningpolitiken slår rakt in i plånboken hos väldigt många människor. Och det kommer naturligtvis att synas någonstans när det gäller bostadspriser eller tillväxt. Mm. Vi ska prata mer om skuldsättning alldeles strax. Men jag ville ändå fråga, för det var ju länge så att era prognoser var att inflationen inte skulle komma upp. Så när förstod du att inflationen var på väg att skena? Visste du det innan? Alltså det är ju väldigt ofta så när det gäller att bedöma vad som sker i ekonomin. Att det är inte så att någonting händer från den ena dagen till den andra, utan det kommer liksom sakta krypande på en. Och, väldigt många gjorde ju likartade prognoser. Kanske inte så överraskande eftersom inflationen hade varit låg länge. Men samtidigt så är det ju så att under loppet av 2022, då drar det ju iväg på alla möjliga olika håll, inklusive i Sverige. Och då växer det ju fram liksom en tanke, en synpunkt att nej,
vi är inte där vi trodde att vi skulle vara. Vi kommer att vara någon helt annanstans och då behöver vi ta konsekvenserna av det. Mm. Men var ni lite för sena på bollen? Man kan alltid diskutera det liksom i efterhand, men det var inte lätt under 2021, under hösten 2021 att liksom fullständigt liksom genomskåda vad som pågick då. Det är det ena. Det andra är att penningpolitik rör sig ofta långsammare än vad man kanske medialt hävdar. Och det innebär att om man nu är ett kvartal efter i någon mening eller ett halvår, det kan man alltid hantera efteråt. Jag menar att det var uppenbart under våren 2022 att signalen från Riksbanken då var att räntan kommer att stiga. Och då fick också både företag och hushåll ett antal månader på sig att liksom vänja sig vid den tanken, och så blev det ju också. Mm. Och vi har ju en graf på räntan under din period som riksbankschef. Vad tänker du när du ser den här? Då tänker jag så här, att när jag gick in i det här jobbet, och om jag då inkluderar också att på 90-talet så var jag vice riksbankschef, då är vi ju väldigt färgade av tanken att någon slags liksom normal penningpolitiskt att ränta är sig kring 4%. Och sen så har vi då en inflationstakt på 2%, och då får man en realränta, ränta minus inflation, på någonstans i närheten av 2%. Och att det i någon mening återspeglar en värld som vi skulle kalla för vanlig eller normal. Men sen blev det ju inte så, eftersom ganska fort efter det att jag började så dras vi då in Sverige i den globala finanskrisen. Och det sker inte i den meningen att vi har skapat ett stort ekonomiskt problem hemma i Sverige, till skillnad från 90-talskrisen. Utan vi har stora kopplingar till Baltikum. Vi har också en del kopplingar till Island som påverkar oss i Sverige. Och vi är beroende av dollarmarknaden och också i någon mån av euromarknaden. Och när alltihop det här liksom stängs ner, då kan inte vi i Sverige sitta med armarna i kors. Och bara liksom hoppas att vi är fredade ifrån detta, för så var det ju inte. Och sen då, när vi är på väg ur det här, då har vi ju den här ganska långa perioden när då räntorna blir låga och extremt låga. Och då får man helt enkelt anpassa sig till det. Och det kändes ju lite udda i början i så mått att det inflationsmål som Riksbanken kom att få i mitten på 90-talet, det hade ju väldigt mycket sin bakgrund i att Sverige innan dess, under 70-talet och 80-talet, början på 90-talet, hade hög och ganska kraftigt varierande inflation. Så att hela systemet är liksom, det vi har med oss i ryggsäcken, det är för hög inflation. Och sen så går allting åt andra hållet och det blir för låg inflation. Och ja, då får man anpassa sig till det och acceptera att så ser världen ut. Och sen så får man då vänja sig vid tanken, ja, så ser det ut. Vi har ett inflationsmål på 2%. Ingen har ifrågasatt det. I vilken spak ska vi dra nu så att vi får upp inflationen? Därför att samtidigt så är det viktigt, och det glömmer man ofta, att det var viktigt att se till så att vi inte skulle få deflation i svensk ekonomi. Därför att om priserna hela tiden faller, ja, då lönar det sig så att säga att vänta med att köpa saker och ting till imorgon. Och då faller naturligtvis priserna ännu mer och arbetslösheten stiger. Så att det gällde att vara på ett visst respektavstånd ifrån deflation. Mm. Vi har ett klipp på hur det lät från Riksbankens webb-tb efter att ni införde minusräntan. Så vitt vi kan se så kommer det att gå ganska bra för svensk ekonomi de kommande åren, med god tillväxt och fallande arbetslöshet. Samtidigt så är det så att oljepriset har fallit mycket kraftigt. Det påverkar inflationen i hela världen och också påverkar inflationen i Sverige. Osäkerheten i vår omvärld har ökat i största allmänhet. Mm, så lät det då. Och många tycker menar ju att du kanske framförallt kommer
bli ihågkommen för minusräntan? Jag vet att ni var flera som tog beslutet, men skulle du fatta samma beslut idag? Ja. Och för de här argumenten som man hör här, tycker jag snarare låter som att man borde höja räntan. Nej, absolut inte, utan det gäller ju att hålla igång svensk ekonomi under rådande omständigheter. Och det är då som, precis som man säger här i den här intervjun, att det är det här som pågår i, det här pågår i världen, och då gäller det ju att klara två saker. Det ena är inflationsmålet och det andra är att hjälpa till när det gäller svensk ekonomi. Alternativscenariot, och det inträffar ju aldrig, det vore ju en mycket högre ränta och då skulle du få en lägre efterfrågan i svensk ekonomi. Ett dåligt scenario hade du då fått fallande priser. Men återigen, så det finns alltid den här diskussionen om att det finns en annan väg som i någon mening är bättre och gratis, men jag menar att så är det inte. Nej. Men om jag frågar så här, ångrar du att ni låg kvar på minusränta så länge som ni gjorde? Nej. Utan vi fick ju faktiskt upp inflationen på det sätt som vi önskade. Sen kunde inte vi förutse att det kom en pandemifarande. Så att precis ungefär vid den tidpunkten som det kändes att nej, men nu är det nog ändå på väg att bli som vanligt igen. Då dök pandemin upp och då förstod vi ju väldigt fort liksom att aha, nu är vi i en annan värld. Nu har vi liksom bytt tillstånd i den ekonomiska världen och nu får vi liksom lägga åt sidan då det vi tänkte på och fundera kring när det gäller mera traditionella prognoser och traditionell penningpolitik. Och om vi blickar framåt då, borde vi någonsin ha minusränta igen? Ja, om det är så att tillståndet i världsekonomin blir sådan så att vi har väldigt svag efterfrågan och sannolikheten att vi skulle få fallande priser blir väldigt stor. Och i det avseendet är ju ett inflationsmål symmetriskt i den meningen att om man ligger långt över målet då stiger räntorna och om man ligger långt under målet då faller räntorna. Och kommer man till noll, ja då får man fundera på minusränta och så får man fundera på frågeställningen hur mycket minusränta och vad är alternativen till minusränta. Men ser du att det finns en risk att vi hamnar där igen, att vi inte lyckas få upp inflationen till 2%-målet? Ja, idag är det ju snarare det omvända som gäller, för att hela den globala diskussionen idag handlar ju om att det var en ovanlig period, inflationen blev väldigt hög. Två, inflationen i flertalet länder idag är på väg ner. Tre, hur ska man då på ett eller annat sätt klara sista biten, om jag uttrycker mig på det sättet, ner mot 2%. Och återigen så är det ju så att om man tänker på konjunkturprognoser, för det är liksom det vi förmår, så tänker vi ju liksom då att ja, sen blir det nog som vanligt igen. Vilket det väl förmodligen inte blir, för det händer någonting annat helt oförutsett. Jag tror att jag vet svaret på den här frågan, men jag ställer ändå. Borde man fundera över 2%-målet idag? Att det finns? Nej, jag tycker det är rimligt att vi har ett 2%-mål. Man kan tänka sig alla möjliga andra mål, men det är ett mål som fungerar idag. Och det vore väldigt svårt, liksom, att särskilt om man ändrar på målet väldigt ofta så tappar man det förtroendet skulle man säga där. Och en betydligt längre version av den här intervjun finns på di.tv där Stefan Ingves då utvecklar synen på 2%-målet ytterligare, resonerar kring centralbankernas oberoende och öppnar upp lite mer kring vad han gör nu efter tiden på Brunkebergstorg. Ja, och imorgon drar rapportsäsongen igång i USA och Sofie Gräsberg ska ta oss igenom fredagens agenda. Det är dags för en ny rapportsäsong och först ut är de amerikanska storbankerna. På fredagen så rapporterar JP Morgan, Wells Fargo och Bank of America. I tredje kvartalet så kom storbankerna med oväntat starka rapporter. Samtidigt så steg kreditförlusterna och JP Morgans vd Jamie Dimon flaggade för vad han kallade för en överintjäning på räntenettot. Och att det höga ränteläget tillsammans med geopolitiska risker gör läget väldigt osäkert. Intressant att ha koll på rapporterna då USA varit före Sverige i räntehöjningscykeln.
Här i Sverige däremot så släpper svensk mäklarstatistik färska siffror. I november så sjönk ju bostadspriserna med 1%, så intressant att se hur året avslutades för bostadsmarknaden. Och i Kina så väntas deflationen fördjupas ytterligare. Den väntas landa på minus 0,7% i årstakt, men då ska sägas att den just nu ligger på minus 0,5%. Ja, imorgon går alltså det officiella startskottet för rapportsäsongen och vi kommer fokusera på det i morgondagens program såklart. Men här och nu så ska vi koncentrera oss på makro, närmare bestämt den amerikanska KPI som kommer in här om några minuter. Och med oss för att göra det har vi Johan Löf, prognoschef på Handelsbanken. Välkommen. Tack så mycket. Tack. Ja, innan du kom in här så hörde vi ju den tidigare riksbankschefen Stefan Ingves som tycker att 2%-målet är väldigt viktigt eller, och att det ska vara kvar och att man har gjort rätt då för att, att ha minusränta för att nå dit. Håller du med om det? Det här är ju en stor fråga. Vi skulle kunna ha en hel dags sändning här i DTV tror jag om det här. Om vi tittar på vad som händer idag. Med erfarenheterna från bland annat Stefan Ingves tid i ryggen med minusränta och även omfattande obligationsköp från centralbanker. Då finns det ju en del akademiker bland annat då, som har börjat att nysta i det här. Hade det varit bättre om vi hade ett inflationsmål på kanske 3% eller 4%, lite högre än det här 2%-målet. För att få en kudde mellan inflationsmålet och deflation och kanske kunna få upp hela ekonomin lite högre så att vi ska slippa hamna i minusränta igen. Minusränta är ju inte attraktivt kanske, dels för att det är svårt att överhuvudtaget begripa. Alltså det är svårt nog att förstå ränta som vanlig svensk och vanlig världsmedborgare. Om man då ska förstå vad minusränta är så är det ännu svårare. Vissa länder har ju till och med helt duckat minusräntan och sen så handlade det istället om de här stora obligationsköpen och där är ju facit nu att det är stora bieffekter och att de programmen inte har varit alltigenom lyckade. Så kanske högre inflationsmål i framtiden då. Vad tror du generellt om det här minusränta, liksom det här experimentet egentligen? Tror du vi kommer komma tillbaka dit någon gång? Jag har svårt att se det som ett tydligt scenario. Det kan säkert dyka upp en extrem situation. Vi har ju blivit väldigt överraskade över de senaste årens utveckling i världsekonomin med en pandemi och krig och nya geopolitiska konflikter och sådär. Så det är klart att det kanske kan dyka upp en sån extrem situation. Men jag tror att det här möjligen kan vara i backspegeln, att man kommer att försöka hitta andra metoder framöver. Just det. Du är ju här faktiskt för att prata inflation och särskilt amerikansk statistik som vi får snart. Men vi får ju faktiskt också svensk inflation på måndag. Vad är liksom det här stora inflationsspöket som vi har haft nu 2023? Är det liksom begravt eller vad säger du? Man skulle kanske kunna tro det när man får siffran på måndag. För den kommer av allt att döma att ligga väldigt nära 2%. Mm. Och då funderar man på, jaha, är allting klart nu? Men då är det ju faktiskt så att den blir extra låg i december för att december i fjol, eller i förfjol då, i 2022, var en skyhög inflationssiffra där vi hade väldigt höga elpriser. Och när man jämför med det, då får vi en väldigt låg siffra, 2%. Och sen blir det faktiskt så att i januari, då hoppar vi upp kring 3% igen enligt prognoserna. Så att det blir en tillfällig smak av det här målet som vi har framför oss. Då. Just det. Om vi ska blicka lite mot USA då. Enligt Bloombergs sammanställning så ska kärninflationstakten bromsa in från 4% i november till 3,8% i december. Mycket gick ju åt rätt håll under hösten med sjunkande inflation runt om i världen. Men hur stor är risken för bakslag i USA idag? Det verkar inte vara så stor risk. Och om man tittar på hur spridningen av bedömares prognoser, så är den väldigt smal nu. Och det är ett tecken på att de största inflationsrisken, den största osäkerheten ligger bakom oss. Så den här rusande inflationen som började 2021 och tog fart 2022. Några sådana förändringar i inflationstrakten har vi inte sett på klart mer än ett år nu. Och det är ett lite lugnare läge helt enkelt. Så att, idag så tror jag det handlar om relativt små prognosfel om några. Och vad är då viktigast
idag i dagens utfall och hur mycket felmarginal kan det finnas för att liksom Fed ska vara lugna? Ja, för Feds del då handlar det nu om mer än bara inflationen. Man ser i ekonomin, tycker man sig då, olika tecken på att fundamenta bakom inflationen också går åt rätt håll. I USA har man haft bättre produktivitet, fler som vill delta på arbetsmarknaden och andra saker som håller tillbaka inflationen. Så därför så är Fed nog ganska stryktålig, även om den här siffran skulle bli lite högre än väntat. Mm. Det jag också funderar på är att det var några faktorer som ändå inte riktigt gick rätt väg i höstas. Kan du utveckla lite vad det var och om du ser att det kan synas i dagens statistik? Ja, och där handlar det ju bland annat om, precis som i Sverige, att företagens prisplaner, alltså vad man räknar själva med att man ska göra med priserna närmsta tiden, de har gått åt fel håll i mer än ett halvår i USA nu, och de gör det i viss mån i Sverige och Europa också. Och där kan man se vissa komponenter av den amerikanska inflationen, att de har börjat röra sig åt fel håll igen. Kanske hänger det här ihop då, att företagen säger att vi ska höja priserna mer igen. Och vi börjar se det då, till exempel i kärnan av tjänstepriserna, där vi har haft lite högre noteringar de senaste månaderna i amerikansk inflation. Får vi det idag igen, så ja. Mm. Och nu har vi fått statistiken. Amerikansk kärninflation i årstakt 3,4% i december mot prognosen 3,2%. Så det är ju en liten tick uppåt mot vad förväntan var, och noterar bara att amerikanska tioårsräntan stiger 4 punkter till 4,03% på det här beskedet. Ja, och när det gäller då energipriserna, nu tror jag att du läste upp siffrorna för den totala inflationen. Ja, om vi tar kärn-KPI istället. 3,9% i december mot prognosen 3,8%. Ja, och där kan man säga att det var väldigt många bedömare idag som hade 3,9 också. Summa summarum så fick man det där estimatet på 3,8. Men det här är en liten överraskning vad gäller kärninflationen då. Och ja, verkligen inom felmarginalen. Att vi såg lite mer överraskning på den totala inflationen, det kan vara ett resultat av att energipriser i USA har gått åt olika håll. Elpriser och gaspriser åt något håll, men bränslepriser åt andra håll. Det är så svårt att göra prognos på det enstaka månader. Mm. Men tolkar du lite som att det kanske inte finns någon anledning att oroas över just dagens siffror då? Nej, jag tror inte det, utan det här spelar förstås in i den klumpen av oss prognosmakare som har sagt att nej, men vi tror inte att inflationen kommer att ge med sig så himla enkelt som vi har sett det senaste halvåret, utan vi kommer få inte en rak linje utan en skumpig väg här under 2024 och med en tröghet. Vi ska komma ihåg att i USA så har vi fortfarande höga löneökningstakter även idag. Det är bra för hushållen, de behöver få tillbaka köpkraft, men det gör också att det är trögt att få ner inflationen. Och vi ser ju runt om i världen nya riskhärdar som kan spela in i inflationen så småningom. Mm. Men givet då du säger att det kommer vara en lite skumpig väg för inflationen i USA, samtidigt marknaden räknar med att Fed kommer sänka och kommer sänka ganska kraftigt här under året. Hur ser du på den korrelationen och vad tänker du att amerikanska centralbanken, dels vad de kommer göra men kanske också vad de borde göra? Mm. Och när det gäller marknadsprissättningen då i förhållande till vår vy på Handelsbanken till exempel och många andra ekonomers vy. Vi tror att man börjar sänka i maj och att man sänker försiktigt under året. Kanske något mer än vad Fed själva säger nu att de ska sänka. De pratar ju om 3 sänkningar. Vi tror på kanske 4. Marknaden ligger ju mer aggressivt som du säger med den första sänkning i mars månad. Om den nu inte justeras bort den här förväntan i och med dagens KPI-siffra då. Men där måste man komma ihåg att marknaden har med sig att det finns ju en risk att någonting plötsligt brister, att vi får en recession eller en värre ekonomisk nedgång, att några av de här positiva överraskningarna byts till negativa överraskningar. Och därför blir liksom summa summarum av marknadsprissättningen lite mer brant räntesänkningsbanan. Men vi tycker att marknaden har sprungit för långt. Det är inte i linje med ett huvudscenario om trög inflation.
Men nu har du inte hunnit titta under huven på dagens siffror, men givet dagens siffror, det lilla vi vet, ser du att det kan påverka Fed i någon riktning? Jag tror att det kan påverka vissa marknadsaktörers vy på vad de tror om Fed. Men vi har varit i det här lägret att omsvängningen hos Fed kommer att ske gradvis. Och det är så pass mycket osäkerhet om de närmsta månaderna där de två senaste åren har haft mycket hög inflation under inledningen av de två åren. Alltså det har nästan varit som en prishöjarsäsong. Och vi ser ju ledande indikatorer som talar om att flera saker kommer att reaccelerera lite grann. Så vi har ändå inte trott att Fed vågar gå fram. Och det här är ju kanske ytterligare ett litet tecken i den riktningen då. Sen så är det ju så att Fed har en åtstramande politik idag enligt många mått mätt. Och därmed så har ju de råd så att säga att försiktigt inleda räntesänkningar om man känner att man fortsätter att ändå vara på väg mot sitt mål. Så att det talar ju för att Fed inte kommer vänta ett år till med att sänka räntan, utan att det här ändå är någonting som ligger i korten för den närmsta tiden. Spännande. Stort tack Johan Löf för att du kom hit. Kan notera att Stockholmsbörsen surnar till efter den här amerikanska inflationstakten som steg aningen mer än väntat. Amerikanska tioårsräntan är nu tillbaka på 3,99%, vilket den var precis innan beskedet. Och noterar att terminerna för Wall Street var nere på rött men har nu vänt tillbaka och indikerar nu en öppning i sidled. Ja, och det här programmet börjar lida mot sitt slut och vi ska tacka er som har varit med, Johan Löf och er tittare. Vi är tillbaka imorgon igen och då är det fredag och fokus på de amerikanska bankrapporterna och startskottet för rapportsäsongen alltså. Ha en trevlig kväll. Hej då.